Hej, det är jag som är Emma Norman. Jag driver Näsets hund- och katthotell. Som ny gäst rekommenderar vi att man bokar en besökstid för rundvisning. Det brukar kännas tryggt. Ni är varmt välkomna. Näsets hund- och katthotell är hotellet med det lilla extra. Allt är genomtänkt och fräscht och katthotellet är en egen byggnad invid hundhotellet. Rummen är ljudisolerade, har värmeslingor i golvet och det spelas rogivande musik. Allt för att skapa en trivsam och hemmalik miljö. En del rum har även lucka ut till en liten uteplats. Allt för att hunden ska känna lite extra frihet. Vi har även hunddagis och erbjuder dagligen långa promenader och fina rastgårdar. Vill du kan du även få din hund badad och klorna klippta.